Wow. Vad? Hur? Hur sjukt? God morgon! God morgon! Vad händer idag? Ett litet frukost. Sen ska vi bege oss iväg mot Gotland! Gotland! Det här ska bli häftigt. Så vi tar bilen till Gotlandsfärjan som faktiskt går från Västervik. Väldigt smidigt. Ja, man kan ju kanske se den där borta. Mm. Lugnt där borta. Den ska vi åka idag. Yes. Så att, vi är framme lagom till lunchtid. Så nu är det bara att äta en frukost som man står sig någon i det här. Så syns vi sen. What up? Klockan är tidigt. Vi är lite värst. Där borta är stor Gotlandsbåten. Det roliga är, vi kan ju faktiskt se vart vi bor någonstans. Elin tror att jag kan visa vart vi bor någonstans. Okej, okay, nu ska vi se här. Där. Det röda huset. Det där röda huset med vita knutar. Den här grabben, han har pondus. Han arrangerar liksom 50 bilar samtidigt med två händer. Det här är... Och två fingrar. Peka med hela handen. Var tydlig bara. Ja. Han är väldigt tydlig faktiskt. Han är väldigt tydlig. Ja. Men han sorterar här. Ja. Tunga är med också. Ja. Tjena, tjena. Ja, bra. Där, måste du bli disaster. Kom nu farmor. Nu bär det av. 2,5 timmar sen är vi framme. Häftigt. Tjena. Ingen press liksom, det är bara hela Gotlandsfärjan som väntar på att den här killen ska backa av sin hus. Här har vi chefen igen. Sitter ni då? Ja, här sitter vi. Tjena Mårten! Det är bra, kul att se dig. Ja, kul här, nu är du med i vloggen också. Ja, vad härligt. Gud, vad jag längtat. På en gång. Jag längtat. Vad är det då? Kolla den här. Den här? Wow. Den här rackaren. Wow. Va? Hur? Hur sjukt! Häftigt va? Ja, det här är hur häftigt som helst. Vi går ju på Adelsgatan till det. Vilket är liksom här huvudgatan i Visby enligt de här i alla fall. Så det ligger så jäkla bra till. Kolla här! Hur mysigt! Och där, utsikten! Tjena utsikten! Alltså, du typ och där, titta. Gud vad häftigt. Wow alltså. Hela ligan är med. Hela turistgänget. Åh, här kan vi sitta. Här kan vi sitta. Goals. Jag fick Yoda.
May the force be with you. Vad sa du Carl? Det här har jag bara sett på nyheterna förut. Det känns jävla coolt att se det i verkligheten. Kolla, wow! Va? Almedalen! Almedalen! Alla kidsen dricker festis. Jajamän. Jag har inte vuxit upp. Häftigt. Det här var ju gotlandsodlad pasta. Oj. I ramslökspesto. Ja, det var det var. Helt magiskt. Det här är lite spännande. Carl smakar någonting som är grönt. Vad är avskott? Hej! Mat och alkohol har vi inhandlat. Taco tisdag blir det. Sen kanske en bira. Sen kanske ut till någon bar och kolla läget på stan. Så att det blir asfett. Här har vi middagsgänget. Tjena. Taco tisdag va? Taco tisdag va? Vi brukar alltid käka tacos på fredagar va? Men idag blir det en taco tisdag. Och det är bra också. Ja, det kan ju bli på semestern. Det funkar alltid. Alltså wow! Gotland slutar aldrig att överraska. Det är vi, och vi är här första dagen. Alltså, shit. Vad händer, Carl? Nej, vi kollar ut lite här i gränderna på de fina, vackra stenhuset. Kolla vilken yta. Så du går på gatan om man då? Oj, det är så Ernst med gräs. Oj. Ernst inspirerad. Instagramvänligt. Promenaden börjar lida mot sitt slut. Ja. Och när vi kommer hem så är klockan runt 10. Och då blir det inte mycket mer idag. Nej, det händer inte så mycket mer. Så att vi kanske ska ta och säga adjö och tack för idag. Adjökens. Adjökens. Kanske. Precis.